Hej Lovisa! Så idag tänkte jag starta den här vloggen, eller vloggveckan som jag tänkte ha. Jag gjorde eller jag la inte ut någon video förra helgen. För att jag visste ju att jag skulle göra den här vloggveckan. Och det är ju från idag, då är det fredag. Och idag kommer det vara ganska kort, då kommer ni bara se liksom, när jag packar och sånt. Och sen så lite info i slutet om min stora hall. För jag skrev aldrig i slutet av min lookbook det. Eller det som jag hade med i den. Vad det kostade och vad jag hade på mig. Men det har jag fixat nu. Så det är det. Och sen så kommer jag vlogga. Ja, men hela veckan tills på lördag tror jag. Så 8 dagars vlogg. Och den här vloggen som jag spelar in på fredagen då. Den kommer upp på lördagen. Tror jag. Eller under natten så kanske jag lägger ut den och så. Det beror på hur mycket jag hinner vlogga eller hinner redigera idag. Så vi kör igång. Thank you.
we touch, you inspire. You're changing me tonight. So take me up.